Jag känner mig, jag brukar tänka att det är den enda gången som jag liksom är utanför mitt huvud. För annars så händer det så mycket i mitt huvud, med mitt jobb, allt vad jag har. Men när jag målar, då släpper jag allt. Och då är jag bara där. Då finns det liksom inga, då kan jag måla med händerna, jag kan måla med liksom hela min själ bara får flöda. Det kan man verkligen säga att jag hamnar. Det. Och jag gillar det flowet. Jag behöver det flowet för att mitt andra flow i mitt liv ska funka. Ja. Det var en bra beskrivning faktiskt. Flow. Jag tar med mig det begreppet.